Hej, Jonas Bekibes heter jag och varmt välkomna till dagens webbinar här med oss på Heartbase. Vi har bjudit in Marie Rockström från Herbert Nathan och vi kommer att ha ett spännande samtal om dagens digitala trender, framtidens arbetsplats inom HR och ålderism och mycket mer därtill. Men inledningsvis kommer vi titta på en liten kort video. Häng med! Good morning, Amy. Where would you like to work today? The office. What's the weather like today? The temperature is 18 degrees with a 57% chance of rain. Are you ready to start your day? Give me 10 minutes. Okay. How would you like to get there? I'll walk. Nearly there. Good time, Amy. Thanks. Thank you. Your first meeting is at 10:30. Please proceed to the elevators. Have a good day. And you. Have you seen the latest report? No. Your coffee will be ready in 5, 4, 3, 2, 1. Thank you. Tip sent. Ready to start your meeting with Eloise Dupont? I am indeed. I'll let her know. Bonjour Amy, ça va? Bonjour Eloise, hold on. Auto-translating. Vous avez vérifié le document que je vous ai envoyé? Yeah, all looks great. Thanks very much. Au revoir. Bonne journée, au revoir, merci. Are you happy to share your building usage data today? Hej och välkomna och varmt välkommen Marie Rockström. Tack. Tack för att du kom hit till oss på Heartbase. Berätta, vem är du? Jag jobbar på Herbert Nathan & Company som seniorkonsult inom HCM, så Human Capital Management. Så jag sysslar egentligen heltid med digitaliseringen av HR-avdelningar genom inköp av olika HR-system eller lönesystem. Och vi såg ju precis en video här och med det resulterade det till vår första fråga om lite framtida HR-spaningar. Hur ser en framtid HR-organisation ut? Ja, för att kunna avgöra den framtida HR-organisationen så måste vi förstå det framtida arbetslivet. För det är ju någonstans våra arbetsplatser som sedan ställer kraven på HR. Där ser vi ju framförallt digitaliseringen som vi kommer prata mer om idag. Covid speedade ju upp det hela, men redan innan var vi ju tvungna att ta vissa digitaliseringskniv. Man ser också det här med flera generationer på arbetsplatsen, kanske upp till 5, till och med 6 i vissa fall. Hur hanterar man de olika skillnaderna som generationsklyftorna innebär då? Sen finns det också lite trender inom e-hälsa bland annat. Personaliserad hälsa, alltså hur man anpassar olika hälsoverktyg till en själv. Och digitaliseringen innebär ju också olika typer av nya tekniker som man anammar då i olika avdelningar. Och framförallt inom HR då. Så Marie, hur ska företag och organisationer hänga med i den tekniska utvecklingen? Den är svår, för jag menar, mycket av mitt jobb består ju av i att skanna omvärlden, hålla koll på nya tekniker, system och annat. Och jag jobbar heltid med det här. Men du som organisation måste ju någonstans investera i att faktiskt ha koll på var den tekniska utvecklingen leder oss någonstans. Det är det här klassiska exemplet med Nokia till exempel, där man inte kanske hade koll på vart den tekniska utvecklingen faktiskt var på väg med mobiltelefoner och man satsade på någonting annat. Och det kan vara likadant idag om man inte har de rätta verktygen för att till exempel digitalisera sin kundupplevelse. Att det är smidigt att handla julklappar på nätet bland annat. Men det kan ju också vara för medarbetarna. Hur lätt är det att vara medarbetare i organisationen? Och får medarbetarna lätt att hänga med i den tekniska utvecklingen så tror jag organisationen och verksamheten får det också.
Men då gäller det att man investerar både resurser, kompetens och tid egentligen att hänga med. Så vi befinner oss i en rådande pandemi och vi har ju sett att fler och fler behöver jobba hemifrån. Jag var och lyssnade på Tres vd här nyligen som nämnde just det här med problematiken att alla inte alltid har arbetsmiljön och förutsättningar för att kunna sitta och jobba hemifrån. Och att man måste vara extra uppmärksam på de faktorerna. Men det resulterar lite grann i att vi är väldigt nyfikna på hur du ser, hur kommer verksamheten att klara av den sociala interaktionen mellan medarbetare när det är så många som i framtiden kommer att behöva arbeta på distans? Vi är ju sociala varelser. Det första tror jag man måste inse är att digitaliseringen handlar inte om att köpa in något nytt verktyg, att installera det nya systemet eller det nya mötesverktyget eller den nya servern. Utan det handlar faktiskt i grund och botten om att förändra människors beteende. Till exempel att gå från det fysiska mötet som man har varit van vid till att helt plötsligt bli intvingad i det digitala rummet. Och jag kanske aldrig använt Teams förut eller deltagit på den typen av möten tidigare. Det har ingenting med systemet, det finns ju där. Utan det handlar om min kompetens och min vana och erfarenhet att använda den här typen av verktyg. Och där tror jag det är viktigt då att du som ledning och HR de här bitarna faktiskt stöttar medarbetarna i den beteendeförändring som krävs. Att man vet vad man ska leta efter ett svar om jag stöter på problem eller någonting händer eller någonting inte fungerar. Vem ringer då? Det är det handlar om med digitaliseringen. Att förändra medarbetarnas beteende i organisationen och det gör man genom de här kontaktytorna. Så att få alla med på tåget och främja de här verktygen och se till att de används. Det digitala mötet ser ju inte riktigt likadant ut som det fysiska mötet gjorde i hur man lägger upp det eller hur man leder det som mötesledare bland annat. Det måste vara mycket tydligare visuellt, du måste tala tydligare, ta längre pauser bland annat och sådär. Och hur lär man ut det i organisationen skulle jag säga. Jag tycker det är jättespännande det, för just det jag refererar till på 3D och 3s vd, han pratar just vikten av som vd att jobba i nära med kommunikationsavdelningen. Att veckovis skicka ut vad är det bolaget går i och med att många som sitter hemifrån. Och vi på Heartbase, vi pratar med många chefer, mellanchefer som sitter i samtal och använder Heartbase för det ändamålet. Jag kan själv referera till hur jag själv tycker att det är svårt och utmanande att som arbetsledare kommunicera med många som sitter på distans. Mm. När man är van att kunna nå dem och nå ut med små feedback eller annat i kafferummet. Mm. Är det någonting som du ser kommer öka i takt med framtiden? Eller Nej, men det tror jag definitivt. Mm. Och att vi kanske måste kompetensutveckla oss själva i de här nya digitala forumet och hur det fungerar och hur vi kommer att till exempel ha after work eller gemensamma träffar, hur man boostar motivation och engagemang som man tidigare kanske gjorde genom enskilda medarbetarsamtal eller sånt. Och hur ska HR då göra när man sitter hemifrån och bara har digitala möten? Så att, definitivt, du är inne på någonting där. Kommer vi acceptera att vara uthängda med allt från skostorlek och sexuella vanor? Eller ser du en trend åt andra hållet där vi kommer säga nej? Jag ser definitivt en trend åt andra hållet. Jag kan bara gå till mig själv till exempel. För 10 år sedan så ifrågasatte jag aldrig vad Facebook gjorde med min personliga information. Tanken slog inte ens mig. Medan idag så är man kanske mer vaksam över hur man delar sin personliga information. Och det finns ju en hel del lagstiftning kring det här ämnet också. Men för att förstå också varför den här datan är så viktig att skydda är ju att vi gör allt fler och fler digitala avtryck idag än vad vi gjorde tidigare. Jag tror det är så här över 50 miljoner gånger per dag någon förutspår att vi i framtiden kommer vi faktiskt att lämna digitala avtryck. Om då någon är intresserad av att leta reda på den här informationen och kartlägga mitt liv, mina vanor som du nämnde eller vad jag röstar på eller liknande, så är det ju mycket väl möjligt, för de avtrycken finns, det fanns inte tidigare. Men just lagstiftningen är ju bland annat GDPR då.
Ja, men jag tänker det, och det har varit mycket blåsvärja kring TikTok och de bitarna. Mm. Bara att vi står här idag och lämnar ett digitalt avtryck. Det är ju, det är klart att det där är ju någonting som man tänker på. Mm. Och framförallt som småbarnsförälder, hur man ska resonera utifrån den andra generationen som kanske inte tycker till. Vi kommer att arbeta längre före pensionen. Hur bygger man livslångt lärande för fem generationer som vi pratade om tidigare? Där? Mm. Jag tror att våran inställning till lärande har ju förändrats. Det är ju inte längre att gå en 2 veckors kurs och studera och skriva något prov och sedan får man ett certifikat som är beviset på kompetens. Utan snarare att man använder lärandet i vardagen. Idag finns det ju mycket stöd som gör att jag lätt kan kolla upp en YouTube-film när jag behöver byta glödlampa i bilen till exempel. Sen var vi stående på vägkanten häromdagen och då kunde jag lätt tillskansa mig det lärandet. Och jag tror vi kommer se detsamma inom arbetslivet, att lärandet blir mer i relation till det egna lärandet. Och här finns det ju mycket ny teknik som kommer, bland annat med AI, som någonstans känner av vad du har för roll eller titel, Jonas, och vad du behöver bli bättre på inom ditt område och föreslår då olika interna kurser, eller om man kopplar det med LinkedIns kursbibliotek till exempel. Mm. Och det här med att det är fem generationer, de förväntningar och krav som ställs på utifrån den tekniska utvecklingen. Jag tänker lite grann där på någon som har, jag har ett exempel här med fastighetsskötare som behövde ställas om till att bli servicetekniker efter 40 år som fastighetsskötare. Hur kan en organisation och HR-avdelningen möjliggöra just att man verkligen stöttar till den omställningen? Det tror jag absolut är möjligt, och det tror jag är någonting som just det här kravet på HR som kommer komma i framtiden, att vi kan stötta i den här omställningen som kommer behöva ske. Det har ju ingenting med ålder eller yrkestitel att göra, kompetensutveckla sig själv, utan det kräver en nyfikenhet, det kräver rätt verktyg, det kräver tid, det kräver motivation. Och får man de förutsättningarna så kan alla kompetensutveckla sig under livet, så att säga. Men det kräver vissa förutsättningar eller inställningar till kompetensutveckling, skulle jag säga. Ser du att det kommer bli mer och mer att man fostrar kompetensen internt i organisationen med mentorprogram, coachingutbildningar och de bitarna? Eller att man tar in extern hjälp eller digital hjälp? Jag tror det blir en blandning. Det beror lite på vad som passar mitt behov som företag. Kanske kan extern hjälp vara bra ibland, speciellt i punktinsatser eller specialprojekt som typ inköpet av ett HR-system där jag jobbar med. Det kanske är ingenting du sitter och har kompetens på HR-avdelningen i 10 år, för du gör det var 10:e år då till exempel. Så det kommer nog att bli likadant, det tror jag. Men sen då om man tittar på, om vi ska komma in på det här med ålderism också, som det pratas mycket om idag, där man särbehandlar eller diskriminerar på grund av ens ålder eller vilken generation jag kommer ifrån. Där behöver vi nog som organisationer också tänka till att anpassa verktygen som passar alla, som inkluderar alla. För just det här med inkludering och mångfald i organisationer har ju visat sig vara en framgångsfaktor. Kommer styrande värderingar, exempelvis ålderism, förändras och socialt arbete att uppvärderas? Jag tror att värderingar generellt i vårt samhälle har ju varit en megatrend, att man länge sökt en högre syfte med sitt arbete. Utöver att bara tjäna pengar till någon aktieägare, så ställer jag kanske som medarbetare krav på att mitt företag också bidrar med ett högre syfte. Också att vi har schyssta värderingar där just mångfald, inkludering och ingen diskriminering förekommer. Så jag hoppas ju någonstans och tror att ålderismen kommer att motverkas genom att företagen behöver jobba mycket mer med sina värderingar idag än vad man gjorde tidigare. För att det är en generation som kommer nu som faktiskt ställer det kravet på arbetsgivaren. Vad finns det för högre syfte? Jag vill ha ett meningsfullt arbete att gå till.
Ja, spännande. Och där, jag tänker just med ålderism i sig, just det här med pandemin som vi befinner oss i, hur vi har betraktat, hur vi förväntat att 70-åringar ska vara hemma, ska hålla sig ifrån för att minimera risk för att bli smittade och sådär. Mm. Och hur liknande faktorer eller värderingar ute i samhället också kan påverka och hanteras i arbetsplatsen. Jag undrar, är det HR eller vilka är det som är ansvariga på arbetsplatsen att man verkligen säkerställer att man inte hanterar HR på ett felaktigt sätt? Det är ju inte bara HR, det är hela företaget, jag som kollega, jag som medarbetare, ledare eller HR-avdelningen. Sen kanske HR har ett ansvar att utforma processen kring hur man eskalerar när diskriminering eller trakasserier eller ålderism uppstår. Där har HR kanske ett utökat ansvar, men det är ju allas ansvar att se till att det här inte pågår på våra arbetsplatser. Sen med corona då, som du nämnde, så är det ju lite svårt, för där är det ju en förutsättning för de äldre att framförallt vara skyddade, och då fick man då slå på åtgärder. Men där kan man ju då tänka sig de 70-åringar som kanske inte har varit digitala då med BankID, kunnat beställa hem matkassar eller något liknande. Hur har de inkluderats i vårt samhälle? Och liknande idag på våra arbetsplatser, kanske när corona börjar öppna upp arbetsplatserna igen, men vi har riskgrupperna innan vaccinet kommer då, som fortfarande kanske måste vara hemma och jobba hemifrån. Men vi andra kan börja umgås och vara sociala på arbetsplatsen igen. Hur ska vi hantera det? Så att det är viktigt, och där tror jag HR kan vara med och bidra genom att lyfta diskussionen och hitta rutiner för hur vi hanterar det. Vilka nya kompetenser i framtiden behövs inom HR för att möta utvecklingen, tror du? Jag tror då, om framtidsspaningen någonstans har resulterat i att digitaliseringen är den stora frågan, så kommer HR också behöva investera i den typen av roller som klarar av det här digitaliseringskravet. Jag tror att vi kommer se mycket mer blandroller mellan HR och IT, och kanske även med medarbetarupplevelsen i fokus, någon typ av employee experience HR-person till exempel. HR-detektiver är ju någonting som också HR-föreningen har förutspått kommer komma. Alltså, var någonstans går det fel i datan? Hur hänger datan ihop? Och bland annat. Men just den här digitaliseringsklivet som ändå HR behöver ta, så behöver man ändå ha kompetens inom systemen, tekniken. Kanske också framtiden, så att man investerar i rätt system. För det är en rätt så stor kostnad. Mm. Och jag tänker på det här med att vi jobbar med distans. Kan vara så att en viss mental ohälsa utbreder sig utifrån arbetsmiljö, att man inte har det. Vad ställer det för krav på HR kring just att kunna möta den typen av frågeställningar mer och mer? Precis som HR gör idag, tror jag det gäller att verka genom sina ledare och chefer, så att ledarna kan stå nära sin personal och faktiskt flagga för när det uppstår en problematik med arbetsmiljön, som är mycket svårare att kontrollera när alla sitter hemma. Så framförallt jobba genom ledarna, så att ledarna har bra verktyg, bra kommunikationskanaler, bra processer och rutiner för att möta sina medarbetare i den här nya arbetsmiljön som vi står inför. Där tror jag HR kan jobba med att erbjuda cheferna just de här smidiga, enkla verktygen, bra processer, best practices som verkligen får igång vad det nu är för målbild man har, till exempel med medarbetarsamtalen, pulsmätningar eller annat som ändå bygger grunden för vad man vill åtgärda. Vi pratade lite grann där om informationssamhället och hur man hanterar information, mer och mer regleringar som kommer. Ligger det på HR att vara påläst och ha koll på hur man hanterar informationen om de anställda? Det är absolut. Det ingår i de flesta, i och med att det är HR ofta som äger personaldatan, så är det ofta HR som har det yttersta ansvaret för själva hanteringen av datan. Men sen måste man jobba tvärfunktionellt här och ta hjälp av IT, som kanske förstår säkerhetsaspekten på ett helt annat sätt på en molntjänst versus en klientinstallation till exempel. Men man behöver också kanske ha med sig ekonomi och de bitarna och titta på dataflödet i hela organisationen. Sen är det ju alltid arbetsgivaren
som ansvarar utifrån GDPR, så man kan ju inte friskriva sig från ansvaret genom att till exempel outsourca lönehantering eller HR-administrationen heller. Det är fortfarande du som ansvarar för att datan hanteras korrekt. Men ytterst är det ju vd och ledningen som liksom verkställer GDPR, men HR är ju en stor spelare där i och med att det är vi som äger datan ofta. Jag gjorde en intressant iakttagelse här för något år sedan när jag var nere i Kalmar och föreläste för HRM-utbildningen där. Det var sista års eleverna. Alla hade gjort en lång ekonomisk utbildning i basen innan de gick över. Är det en trend som vi kommer att se hos framtida HR-chefer, att det är mer det ekonomiska som man utgår? Eller är det beteendevetenskap? Eller vad är det för typ av utbildningar och förväntningar som krävs på HR-utbildningen? Jag tror att vi kommer se mer och mer blandroller. Vi ser ju kanske att många avdelningar faktiskt flyter ihop på ett annat sätt. Att man blandar HR och IT, man blandar ekonomi och HR, lön och HR bland annat. Så att här tror jag mer att man får hitta sin egen nisch kanske inom HR att satsa på att bli specialist. Eller om man vill gå åt mer generalisthållet så att säga och jobba med det då. Men definitivt att man kanske har en annan bakgrund och sen börjar ta klivet in på HR ändå. Precis som många kollegor eller medarbetare som jag stötte på har ju jobbat med HR länge men kanske kommit in på IT och systemlandskapet istället. Eller tvärtom, att man jobbar på IT och man har upptäckt HR-processerna som man tycker är kul att jobba med. Så mer blandroller och just det här livslånga lärandet också, kunna ta in fler perspektiv, kanske byta bana. Det känns ju som att HR generellt har ett väldigt stort ansvarsspektra, även fast det är specialister och sådär. Ser du och betraktar du att HR ska ha en plats, en position i styrelse eller ledningsgrupp eller högt uppsatt i organisationen? Nu frågar du ju en gammal HR-chef, så det tycker jag definitivt att HR behöver ha den platsen vid det bordet. Det är så pass viktigt hur våra medarbetare mår, hur cheferna får den stöttningen och jobbar med de här strategiska frågorna. Och speciellt i digitaliseringens era, till exempel ett tidsredovisningssystem som kanske HR ofta ansvarar för, är faktiskt ett system som används av alla medarbetare i organisationen. Så inte det är en bra digital upplevelse varje gång jag ska göra min tidrapport, så kommer det att sätta sin prägel på organisationen. Och med det så vill vi tacka Marie jättemycket för att du har varit här idag hos oss på Heartbase. Vi ser jättemycket fram emot att höra mer från framtidsspaningar här för 2021 och diskutera fler regulationer och HR-utmaningar genom tiden. Tack för att jag fick komma.